välkommen till en ny, vad ska vi säga, en nytt experiment. Som ni vet så har ju JLC nu gjort, eller inte nu, det är ganska länge sedan. Det är länge sedan. Men de har gjort en stor chokladboll och vi tänker göra en större chokladboll. Självklart. Ja, för de ska få den största chokladbollen. Det ska vi ha. Ja, helt rätt. Så här bakom, om ni följer med, så har vi allt vi behöver till att göra den största chokladbollen som bara går. Vi har kakao, vi har pärlsocker, vi har margarin, vi har strösocker, havregryn och Evelina. Yay! Ja, men viktigast utav allt. Det är ju Conny. Hej, ja. Tjena. Hej. Planen är att vi ska gå efter ett recept och göra typ 4 uppsättningar utav det här receptet. Och sen bara baka ihop allt. Smacka ihop allt. Ja, det kan bli hur typ som helst. Sen när videon är klar liksom, så kan ni ju kommentera ifall den var större än JLC. Mm. Det här kommer bli skittufft. Ja. Så vi börjar köra första satsen då. Yes. Okej, kör vi. Okej, älskling. Kör vi havregryn. Hur många deciliter? 3. 3 deciliter havregryn. Nu ska det bli gröt. Ja, jag tänkte precis säga, det kan man göra som frukost sen efter. Det är ju skitbra. Kanelbulle. Nej, fan. Kanelbulle. Chokladboll heter det ju. Ja, men hallå, eller? Hallå, yxskaft. Okej. 3 deciliter klart. 1 deciliter strösocker. Oj, oj, oj. Nice. Nice price på Burger King. Och nu då? En halv matsked vaniljsocker. Ja, kanon. Nu kör vi. Kanoner. Kanoner, så bombas. Okej, nu är det kakao som gäller. Ja, nu får jag ta en tesked, nu tar jag bara lite extra. Ja. Desto mer, desto bättre. Nej. Nej, inte det. Det är med vaniljsocker alltså. Ja. Måste vi blanda runt det lite? Men jag kan göra det, så kan du mäta upp margarinet. Jag vill inte ta i smöret. Okej, men då kan du blanda den. Då ska vi se, du får hoppa lite åt höger. Du ser när du vill, Kai. Ja, verkligen. Okej, ska vi se. Vi ska ha 100 gram. 150 gram. 100. Okej, nu ska vi börja med margarinet. Vi ska ha 4 då. Så gör vi 1 streck, 2 streck, 3 streck och 4. Perfekt. Och nu skär vi bara upp den där då. Så, då har vi en. Ska vi knåda den här? Ja, du ska göra det. Ja, okej. Låt snabbspolningen börja. She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her. Sådär ja! Oh fy, herregud! Det tog tid. Ja, jag läser klapp på mina fingrar just nu. Förstår du? Det är hur den ser ut när man tolkat sig och grejer hela tiden. Hej! Det är kakao. Ja. Inte bajs. Men här bakom har vi den. Mm. Och jag kan säga så här, min våg pallade inte. Nej. Men jag vet om, för jag har tränat ganska länge. Det kanske inte syns så mycket nu. Men jag har tränat väldigt länge. Jag också. Ja, och jag vet om att den väger fan så mycket mer än 9 kilo. Ja, gud ja. Utan tvekan. Alltså, utan tvekan. Hade ni fått känna på den själv så hade ni också sagt garanterat över 9 kilo. Ja, utan tvekan. Men, ska vi dra bort den här då? Ja. Okej, okay, så vi räknar lite 3. Och så kör vi då. 3, 2, 1. Där har vi den! Yay! Vad fan vad liten den ser ut där. Var är den? Nej, hur stor som helst. Här är min hand. Ta jästflaskan en gång. Ja, nu hur stor den är. Alltså den här är ju hur stor som helst verkligen. Den är tung. Jag vet. Den är verkligen jättetung. Jävlar. Man ser verkligen stor och det är sjukt. Fy fan. Ja, jag ser det inte själv så. Vill du se? Ja. Oj. Ta det från den vinkeln. Alltså jag tror inte att den här tallriken egentligen pallar den här vikten. För att den gick sönder när jag värmde en Willys i mikron en gång. Alltså den är större än ditt huvud. Allvarligt. Jag är helt allvarlig. Är det den som är stor eller är det jag som har litet huvud? Nej, det är den som är stor.
Den väger för mycket, jag vill ta hålla den mer. Och den är ju inte speciellt rund. Nej, det är inte, den är typ avlång eller någonting. Men den är ju fin ändå, den är säkert god. Ja. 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 Nej, men jag är riktigt sugen på att se hur den smakar i alla fall. Jag med. Så vi ska smaka. Skål! Klirr i kassan! Den smakar som chokladboll. Ja. Ja, nu kommer en annan kärlek sen. Nu ska vi äta upp den. Ja! Alltså jag vill ändå säga att, ni vet de här stora chokladbollen man kan köpa på Maxi. Den är större. Och mycket godare. Fan vad god. Alltså den väger hur mycket som helst. Ja. Oh. Okej, här har vi den. Sveriges största chokladboll. Eller boll, vet du fan om det. Ursäkta mig. Vi vet ju inte vad den är Sveriges största, men nu är den där. Nu är den där. Alltså den här är, alltså den väger verkligen, det är inga 5 kilo här inte. Det var gott. Ja, jag vet. Så, ja. Det var väl allting för den här gången. Om det finns något mer som ni vill att vi ska testa och göra det största utav, så kan ni kommentera det där nere. Precis. Så ska vi se om vi kan läsa det. Vi kan läsa allt. Det är du och jag. Mm. Vad skulle du med till? Jag tror du skulle ställa ner den. Jag tror du skulle gå iväg med den och käka den. Så chockar jag inte. Men vi måste ju avsluta med. Ja. Nice. Duktig. Ja. Oj, det var skit. Okej. Det tog ett helt pack havregryn, ett helt pack margarin, 1000 gram, oändligt med socker. En jäkla massa kakao och vaniljsocker. Ja. Och lite vatten. Mm. Typ en deciliter totalt. Ungefär. Ja. Men det var det för den här gången. Hoppas verkligen att ni gillar den här, för alltså... Hade ni varit här så hade ni tyckt om den. Ja, alltså. Det här är typ någonting man gör typ när folk kommer över. Men bara ät. Det finns. Och så får ni ha det skitbra nästa gång. Och glöm inte, gilla klippet, dela klippet. Och så skriver ni såklart det jag sa i början. Och prenumerera. Så det var väl. Peace out!